Allihopa, idag ska jag visa hur man tar den nya bossen Tornados på tre kort. Eller tre best friend. Där du spelar med Public Crowley. Så där är boss på Sten och Norman. Förut på två. Jag kunde inte ta den på två. Men på tre ska jag kunna ta den lätt. Det här Tornados ska vi använda sten, elektrik och is. Och nu är det värdebos på sten, så det är bra att använda sten. Han har Tornados, nya bossen har en Hyper Beam i Shot Attack. Det är också värdebos på den. Och sten tål den, så det är bra att använda sten mot den. Yes, 30 sekunder till Gudå. Men det gick ju innan 150. Måste bli gud innan 150. Vi ska se hur många sekunder kvar när jag tar det. Kom igen, blir röd innan 80. Kom igen! Yes, nu blir röd innan 80. 40 sekunder till god dag. Kom igen, gå in bara. Shit, han räcker mig mycket snabbt. Nej, fast han tar lite fred. Det är det som är problemet. Kommer ta mer än 50 sekunder kvar. Okay. Den dör nu, som helst. Dör bara, kom igen. Dör nu. Jag dog den. Ja, jag visste det. 50 sekunder. Nu gäller fångarna också. Den är svår. Tyck vad jag kan ge. Tyck. Shot of fast attack, men ingen shot. Jag ska ha 19. 11. Fattar jag. Ska vara 100%. Nej, alla de här är dåliga. Men det gäller fångarna. Igår så missade jag en 100% värdebos till Namus när jag ska följa.
2381, let me know. Såg ni min buddy fångad mig också. Helt otroligt buddy fångad. Fast han hoppade upp. Riktig rackare. Jag missade helt otroligt. Shit, jag förstår inte. Varför är det så svårt att fånga den? Ja, äntligen fick jag den. Shit, det tog jättelång tid, vi ska se. 15, 14, 10. Okej, det var allt. Jag ska bara visa vädret. Det var den. Tack för att ni kollade.